and sticky perms just for me. When I was a kid, I knew I would be B, C, no B, D. Who you know this artist been taking the heat? Justice and liberty, free as can be. But niggas on Det är lördag, vilket betyder att det är market day. Förra året så var vi på market day på en lördag och det var så här jättemånga folk som sålde vid bodar, typ så här, inte bodar, alltså mer på så här, alltså tecken och sånt som låg på backen. Alltså de sålde sina egna grejer, second hand grejer. Vi var ju på marknaden på tisdag också. Men då var det bara så här tråkiga grejer egentligen. Jag vet inte om ni såg det i min vlogg, men det var mer så här nya grejer och typ så här inte roliga grejer i alla fall. Nu så hoppas jag att det är som det var förra året, att det är liksom så här second hand. En hel marknad med second hand. Jag behöver det idag, för att igår så skulle jag gå till den där second hand-affären som ni såg tidigare i den här videon. För att vi hann bara vara i den i typ så här 15 minuter innan de stängde. Och så gick vi dit igår för att jag ville kolla mer. Och för att jag behövde byta en grej jag köpte där för att den funkade inte. En kamera. Och så hade de stängt tills måndag. Det är lördag idag. Så jag fick inte kollat på någonting second hand igår. Och jag blir legit så här deprimerad när det går en dag utan att jag får göra det. Så jag är väldigt glad för att vi ska dit nu. Vad kan du ha ett fint? Jo. Vad är min rosa där då? Här är så mycket, min rosa. Det blir ingen god att ta ting nu. Det är det. Om strömmelampan vi hänger här så kommer någon till att ta den. För det är säkert andra sin drömmelampa också. Ja. Vi må gå en runda för lampjakt. Och så må vi hellre gå... Ja. Det var hundarna, de var jävligt söta. Ja. Det lilla huset. Det är typ en lilla. Ja. How much is this one? If you can, maybe for the... This is from Tiffany. Okay? Yeah. You know, 45. You have the... glass, not plastic, glass, yeah, Tiffany, yeah? Yeah. Very nice, yeah. 45. Yes, I have. Mm. What is that? That is a little lamp that is 100 years old, or what? A lava lamp. What is that? Vad sa du? Vad? Den hästen, lagd av papir. Ja. Jag sa att det ringt till dig här då. Ja. Ja, du har dem borta. Ja. Nu måste jag säga konsert. Do you have something like paper? Thank you. Gracias. Gracias. Nej, inte det här. Det här är inte jävla kittig grej. Jag menar, det är katten. Ja, det var det jag också sa på. Vad kan du lyfta för? Ja, ser du det? Extra kopp i grejen, va?
Det är äkta. Ja. Ursäkta mitt ansikte. Nej, nej, nej. Jag kan inte se ut så här. God dag. Det är då lördag idag och vi har ju då varit på marknad och solat och chillat som ni har sett. Vi har inte vloggat så mycket den senaste tiden för att det har inte hänt så mycket. Förutom att jag har liksom gått i second hand shops och ja, ni vet. Livet på stranden är inte så eventful. I alla fall så tänkte jag bara säga det att vi funderar på att förlänga våran resa så att vi åker hem på måndag istället för torsdag. För det var inte så jättedyrt. Så det funderar vi på att göra. En annan grej är att idag efter vi har varit på stranden, eller sen när jag har sminkat mig och så, så ska vi åka upp till Mihas som var där vi firade Kajas födelsedag förra året. Det är jättefint där och största anledningen till varför jag vill dit är för att jag vill ha fina bilder. Jag känner inte att jag har fått så väldigt många slay-bilder i år så som jag gjorde förra året. Så det behövs. Och det behövs nu, innan det är för sent. Nej då. Men ja, det är det som är planen. Marknaden idag var ganska så här disappointing, jag ska inte ens ljuga. Och sen, jag har mina ögon öppna för specifika grejer. Så när jag inte hittar dem så blir jag så här. Jag blir typ lite arg. Jag blir så här, vad fan, varför har ni inte grejer jag vill ha för? Liksom, come on, ni borde gjort en research på att jag skulle komma. Nej då. Men ja, så är det. Jag vill inte åka hem och det är väl inte bättre heller. Och det är därför vi vill stanna längre. Så jag kommer säga till om det blir så. Idag var förresten första dagen som jag badade. För att det har varit skitkallt i vattnet fram tills idag. Och idag var också den varmaste dagen på stranden. Så jag behövde bada 2 gånger faktiskt. Jag gick inte liksom helt under. Fast förstår ni, jag simmade inte liksom. Men jag blev blöt. Alltså hela jag blev blöt. Men jag simmade inte. Jag var inte där länge. Men jag fick en liten cool down. Och det var det jag behövde. Så det var bra. En annan grej ni kanske inte visste är att jag har druckit alkohol varje dag nu i 5 dagar. Och jag är en sån som egentligen inte brukar dricka så mycket för att för det första massa kalorier och för det andra jag gillar inte att vara full hela tiden. Men nu har det liksom blivit ett pattern att varje kväll så ska jag och Petter spela poker. Och man kan inte spela poker sober, kom igen. Så jag har varit lullig varje dag och jag börjar känna av det på min kropp att liksom jag dricker hela tiden. Dock är det jättekonstigt för jag känner inte att jag har blivit så jättefet, men ändå har jag käkat som fan. Jag har käkat exakt vad jag vill käka här. Inte brytt mig för att jag tänkte så här, jag är typ lite färdig med att lägga ut bikinibilder på mig själv på Instagram. För att varför fan gjorde jag det in the first place? Det var typ bara för att visa att jag var smal till folk. Och det är såhär, okej, ingen behöver se det. Jag vet ju det själv. Så ja, det var en grej. Och sen en annan grej var att liksom, jag måste få njuta medan jag är här, känner jag. Och sen kan jag ta liksom vikt när jag kommer hem. För att jag blir ju inte fet på en vecka oavsett. Eller liksom 10 dagar. Eller nu blir det ju 2 veckor då. Men alltså, man blir ju inte fet så fort. Så jag kände bara att jag vill göra vad jag vill den här resan. För att förra resan så restriktade jag på resan. Och det var, alltså det var ju okej ändå. För att jag gillar ju att äta sallad och sånt. Men ibland vill man bara äta en jävla pasta. Och jag har inte gjort det på länge. Så ja. Igår åt jag faktiskt pasta och sen pizza på samma dag. Skjut mig. Nej då. Det är lov att göra så på vacation. Okej, okay? Jag vill bara säga det som en disclaimer till alla. Du blir inte fet av att äta pizza och pasta en dag. Och sen, du blir inte fet heller på 2 veckor. Alltså det går inte att bli fet på 2 veckor med mindre du verkligen försöker. Det var allt mina vänner. Vi hörs sen. Hej. No.
Vi ska nu förlänga våran semester för att vi tycker inte det räcker. 9 dagar till, oh my god vad skönt. För att jag började stressa redan nu om att vi ska hem. Men nu ska vi inte hem. Det känns som vi ska vara här i en evighet till nu. Jag kommer bli så brun. Nu är det ingenting som kan stoppa min tän. Mijas. Det har varit så gøy att hike upp dit någon gång. Nej, det har from you? Accessories. Mm. Men Eddie, ser du problemet med mannen? Nej. Om du gör det så är du urinig. Han får gilla. Vad är det som är problemet med mannen? Jag vet inte, den är grön. Nej. Okej, okay, det vet jag inte. Den har inte nett. Ja. Ikke, you're not a real one. Jag är inte det. Den här utsikten vill man ju se varje dag när man vaknar. Det är så fint. Jag älskar fina ting. Du må nog gå upp där, tror jag. Ja. Oh. Beautiful. Jag syns här borta. Vi har ju med kamerastativ och jag känner att det kan man inte sätta upp framför massa folk. Så ja. Jag har hört. Ja, är vi hemma hos någon eller? Nej. Vi kan kanske få ett turmonster där. Hur då? Där. Ja, det tror jag. Jag må gå sakta ner trappen eller så faller jag. Du var här vi spiste på Kajas bursdag. Jag vill bara meddela att nu chillar vi max. Vi har fått våran huvudrätt, jag har fått mig en öl, Petter har fått sin lamb, som är en violation för mig som inte äter kött, men ja, varsågod, ha så kul. Och det här är våran utsikt. Nu har det kommit folk hit. Oh nej. Oh nej. Alltså den här utsikten var ju våres. Ja, bara våres. Someone came. Vi stod faktiskt här i sån 10 minuter. Kosa oss. Yes.
Leopold. Skatti. Leopold. Ska jag få mig en ny vän? En blanco. En blanco katto. Katto. On the hunt. Kanske jag borde börja samla på såna. Jag är en sån där person som behöver någonting att samla på. Då känns livet komplett. Ja, hvis du kan betale for en BBL. Det kan jeg sikkert. Du kan sikkert det? Takk. Hvis den ender sånn da. Jeg har det på film. Hvis den ender sånn som hun. For ja. Det er bare vi to som vet hvordan det så ut. Og det er bare vi som hva? Vet hvordan det så ut. Men da betaler du for min norsk... Nei, ja... Bub... Nei. Nei, det betaler du ikke. BBL. Nei. Jeg betaler du for snakkekurs. Ni vet den der minigolf-viben va? Ja. Den är här med oss i rummet. Hvor mange? 6. 6 på 13. Jag fick 4 på 13. This ball is going places. Vad gör man då? Vad gör man då? Henter den, svämmer, dyker, hoppar, bader. Så det är dåligt skint jag var bara watch and learn. Jag svämmer. Nå skal jeg bevise at jeg er mye bedre. Hva? Vil du hente den? Det var kjempebra! Oh my god! Ja! Hole in one? Hole in me? What? Det var din femte. Nei, dette er min femte. Åh, da hatt ikke den i hvert fall. Er det flere? Altså, kan du gi meg en sånn også? Snart. Hva skjer du? Sju. Jag är klar. Gick den ner? Ja. Lyktet du den inn i? Nei, jeg gjorde absolutt ikke det. Den gikk inn i av seg selv? Ja. Du lyver. Jeg dyttet den ikke inn i hvert fall. Du prøver å gjøre meg glad? Jeg lover på alt, jeg dyttet den ikke inn i. There she is. My winning ball. Oh my god. Det er nå eller aldri du skal vise dine evner. Shown to be great. Det var ikke det beste jeg hadde sett.
Det var väldigt mitt. Jag har aldrig varit mer taggad på att köpa nu. Thank you. Enjoy. Thank you. Det här var salladen jag åt nästan varje dag förra året till lunch. Jag är så taggad. Jag har saknat den här salladen. Den biten här. Så god, oh my god. De har legit rågat den här salladen.